Vill du vara briljant eller vill du vara medelmåttig? När vi tänker på utveckling så tänker många att det handlar om att åtgärda svagheter och brister. Och visst, ibland kan du behöva åtgärda dina svagheter om de hindrar dig och ligger i vägen för dig. Men dina svagheter kommer aldrig göra dig mer än medelmåttig om du tar bort dem. De kommer aldrig kunna göra dig briljant, för det kan bara dina styrkor göra. Det är där du ska lägga din energi och verkligen finslipa och ta vara på dina styrkor. Låt mig ge ett exempel. Om du är jätteduktig på att sjunga och du drömmer om att ställa upp i Melodifestivalen, för du älskar verkligen att sjunga, men du är jätteblyg och skulle aldrig våga ställa dig på en scen. Ja, då är ju blygheten givetvis ett hinder. Det är en svaghet som du behöver hantera för att kunna förverkliga din dröm. Men det är ju din sångröst som är din styrka, och det är den du ska lägga mest energi på att vidareutveckla och förbättra ännu mer. För det är ju din sångröst som kommer ta dig till stjärnorna och göra så att du vinner hela Mello, inte att du jobbar bort din blyghet. Vill du bli briljant, fokusera mest på dina styrkor. Vill du bara vara medelmåttig, ja, då kan du nöja dig med att åtgärda dina svagheter, men det låter väl inte så kul. Nej, ta vara på styrkorna, tycker jag.